står jag med min nyinköpta moped. Det här är en Kina-tillverkad klass 1-moped av fabrikat Moto Z. Den här mopeden är identisk med Baotian Sport. Jämfört med till exempel Baotian Classic så är det här en större moped med 12-tums hjul. Det finns gott om plats för passagerare. Det finns också ett fotstöd som man kan fälla. Hastighetsmätaren har vandaliserats så jag var tvungen att plocka bort den. Efter att jag utfört en mindre reparation på hastighetsmätaren så ska jag nu sätta tillbaka den. Under sadeln så hittar vi ett fack för hjälmen och även tanklocket finns under sadeln. Jag blir tvungen att montera en ny blinkers här. Den förre ägaren har ersatt blinkers med en cykellampa från Biltema. Det finns en stöldskada på tändlåset. Den förre ägaren har satt hit ett Saab-emblem för att täcka över det. Låsbart handskfack. Som ni ser är den här mopeden i bruksskick. Rostigt avgassystem. Repor och sprickor i kåporna. Då är det dags att starta upp mopeden. Ja, jag har ju ingen nyckel utan jag får använda mig av en skruvmejsel. Så, nu har jag slått på tändningen. Då ska vi trycka in knappen här. Och ja, den startar. Lite hög tomgång kanske det var.